Det händer om dagen att jag får in till stan och in på en järnbo gick min lugna barn. Jag skulle köpa något men jag kom inte på det. Så han sa, jag får väl gissa. Han gissade på allt som fanns i bord, från spik och kätting och ner till hästeskor. Med singeldutta och ta med sjutta, han gissade rätt så jag blev utan. Men så till sist han sa, något ska du väl ha, inte kan du väl komma tomhänt från vår stad. Och pengar har du tjänt på kriget rent gement, så köpte du en motorcykel med sidovagn. Det är fint, det ska du se, i sidovagnen du sätter kärringar dig. Och singeldutan och tar så skjuta, en sån kan knappast någon vara utan. Vad kostar den, sa jag, ska du ha en bra, så är det bäst att en på 4000 ta. Jag har en extra fin, en sidovagnsmaskin, du ser, det står komet på sidan. Du slår bensin i ett litet hål så här, och rycker till i manicken sen så bär. Det är av så sjutton och singelduttan, på häst och vagn kan du vara ut. Dan. Jaha, Kirsté, sa jag, och 4000 la jag upp på disken. Och sen gav jag mig och stod. Han gick som en raket, han hette ju Komet. Men jösses vad det rök om svansen. Polisen ropte, nu kör du rakt för fort, du stänker ner både folk och fä med lort. För singelduttan och ta med sjutton, och nummer bak det är du utan. Men aldrig i min dag jag åkt så fort och bra, och ut i diket ingen enda gång jag var. Men min bensin tog slut, sen stod den absolut som en ny stadig mör på vägen. Men då kom Karlsson från stan med åkedon. Jag fick ett rep av en annan känd person. Och singel i duttan och ta med sjutton, ett rep det kan man ej vara utan. Maskinen är nog fin, men köra med bensin, det tycker inte jag är bra. Och min Kristin, hon sa till mig som så, att sätt du skacklar på och sen sätt märra för maskinen. Nu sitter hon i sin sidovagn så glad, och jag sitter på sitsen bredvid nå. För singelduttan och ta med sjutton, men märra kan vi ej vara utan. Nej, märra kan vi ej vara utan.